Varmt välkommen till den här gudstjänsten från Hjo Pingstförsamling. Veronica Åsebrandt heter jag och är pastor här i församlingen. Och jag vill säga varmt välkommen till dig att vara en del av den här gudstjänsten där du befinner dig och där du sitter. Så får vi tillsammans fira gudstjänst. Vi ska idag få höra sång och musik med Anna-Lena Martinsson och Marianne Holst. Och vi ska dela ordet tillsammans, men vi ska också fira nattvard tillsammans. Nattvard online, fungerar det? Ja, jag tror att vi kan fira nattvard tillsammans på nätet. Även om det absolut mest naturliga är att göra det fysiskt tillsammans. För Jesus själv, som vi firar och minns och firar hans död och uppståndelse i nattvarden, han är oberoende av tid och rum. Och han vill möta oss var och en där vi befinner oss. Så när vi firar nattvarden i olika rum så får vi bekänna oss till Jesus och till gemenskapen i honom. Om du inte ännu har förberett ett nattvardsbord hemma så kan du göra det nu under våra första sånger. Det kan vara ett helt vanligt bröd och vatten eller någon juice av något slag. Enkelhet är ett bra nyckelord för hur vi kan duka våra nattvardsbord var för sig. Det är inte innehållet i brödet eller vinet som är det viktiga, utan det är våra hjärtas inställning. Vi börjar den här gudstjänsten med att be tillsammans. Vi ber. Tack Herre för att du är här och att du vill möta oss var och en. Du vet hur våra liv ser ut och var vi befinner oss just nu. Och jag vill be om din stora välsignelse över oss var och en och över den här gudstjänsten. Tack för att du är levande och verksam och att du är verklig. Herre, kom och möt oss där vi befinner oss. Tala till oss i djupet av våra hjärtan, utifrån ditt ord och i nattvarden. Låt oss få komma nära ditt hjärta. I Jesu namn. Och vi jämför med vår Gud.
I psalm 139 står det så här: Herre, du rannsakar mig och vet allt om mig. Du vet om jag sitter eller står. Även om du är långt borta från mig vet du vad jag tänker. Du granskar mig vare sig jag går eller ligger. Du vet om allt som jag företar mig. Redan innan jag har ett ord på min tunga vet du, Herre, vad jag tänker säga. Du omsluter mig på alla sidor och du håller mig i din hand. Att veta detta är förunderligt för mig, mycket större än vad jag någonsin kan förstå. Vart skulle jag kunna gå för din ande? Vart skulle jag kunna fly för din närvaro? Om jag far upp till himlen är du där. Om jag bäddar åt mig i dödsriket är du där. Om jag kunde ta morgonrånarens vingar eller gömma mig vid havets yttersta gräns kommer din hand att leda mig, din starka hand att gripa mig. Om jag bad mörker att gömma mig och ljuset omkring mig att bli natt, så är inte mörkret mörkt för dig, utan natten lyser som dagen och mörkret är ljus. Du skapade organen in i min kropp. Du vävde samman mig i min mors livmoder. Jag prisar dig för det förunderliga, att jag är så underbart skapad. Dina verk är förunderliga, det vet jag väl. Öva oss i tillit och förtröstan på Gud.
Och vi får börja förstå när vi lär känna honom att han som ville våra liv också vill oss väl. Ända från skapelsens början har Gud varit intresserad och sökt efter gemenskap med varje människa. Det finns ingen människa som Gud inte söker. Just nu är våren på gång. Ja, det är lite svajigt, det måste jag säga. Men vi hade några dagar av lite varmare temperaturer. Och när jag var ute och cyklade en dag så kunde jag inte låta bli, utan min blick var hela tiden i dikerna där jag cyklade förbi och ute på åkrarna som var gröna. Och jag visste egentligen att än finns det inte vitsippor. Och väldigt liten chans till att jag skulle se något tussilago. Men ändå var det som att min blick hela tiden sökte sig till dikeskanten efter något vårtecken. Kanske bilden är banal, men på något sätt så är det så Guds blick är i våran värld. Hans blick söker ständigt efter människor som längtar efter gemenskap med honom. För Gud längtar efter gemenskap med varje människa. Hans blick söker ständigt efter dig och mig. Gud är inte långt borta. Kanske du inte har vänt dig till Gud med ditt liv än. För att du vet för lite om vem han är. Kanske ingen har berättat för dig. Ställ frågor till den som har gått en bit längre tillsammans med Gud. Ställ frågor och sök efter Gud. Öppna din bibel och låt ordet få tala till dig. Vår tro säger oss att när vi söker Gud, då vill han visa sig för oss och sin närvaro. När vi uppriktigt söker honom. När vi bara kommer till Gud med våra frågor, det är det långt ifrån allt vi får svar. För vi kommer inte få alla svaren här nu. Men sök efter mer än svar på dina frågor. Sök Gud som ett barn söker efter sin far. Gud, han vill ha gemenskap med dig. Kanske finns det sådant som har hänt bland människor som har gjort att du har svårt att tro på Gud. Människors tillkortakommanden, människor som har varit dåliga föredömen på vad det är att tro på Gud. Låt inte människor eller okunskap stå emellan dig och Gud. För relationen med honom är personlig. I psalm 139 som vi fick höra läsas för en stund sedan, så får vi förstå att Gud vet allt om oss. Han vet om jag sitter eller står. Han vet vad vi säger och vad vi gör och vad vi tänker. Även om vi befinner oss i ett becksvart mörker så är inte mörkret tillräckligt mörkt för att vi ska kunna gömma oss från Gud. Han är även i vårat mörker. Han vill omsluta oss på alla sidor. Kanske du tror att ditt liv är en slump. Att det inte finns någon särskild tanke med att just du lever och finns till. Psalm 139 visar oss på en helt annan sanning. Gud var med redan från dag ett då du blev till. Och han har varit med varje litet ögonblick sedan dess. Du har aldrig varit och kommer aldrig vara ensam. Gud har en tanke med ditt liv. I profeten Jesaja så kan vi läsa kapitel 30 och vers 15. Så säger Herren, Herren, Israels helige. Vänd om och var stilla, så ska ni räddas. I stillhet och förtröstan finner ni er styrka. I stillhet och i förtröstan finner ni er styrka. Alltså inte i oss själva, i våra egna lösningar, utan i Guds närvaro. Där får vi hitta vår räddning hos honom. Vänd om, säger den här texten. Vänd ditt hjärta till Gud. Det är han som vill rädda, beskydda, bevara dig nu och för evigt.
Lägg ner alla dina frågor vid hans fötter och låt dem ligga där. Vi behöver inte gömma våra frågor inför Gud, men vi får lägga ner dem inför honom och välja att lita på honom. Svaren kanske inte kommer i det här livet. I första Korinthierbrevet kapitel 13 och vers 12 så kan vi läsa att nu ser vi bara en suddig spegelbild, men då ska vi se ansikte mot ansikte. Nu är min kunskap bristfällig, men då ska jag ha fullständig kunskap. Den dag du och jag får möta Gud så ska vi också få ta del av hans kunskap och vi kommer att få ett större perspektiv, ett Guds perspektiv på tillvaron. Men tills dess är våran kunskap bristfällig. Därför får du och jag lägga våra frågor hos Gud. Låta honom veta just dem. Du och jag får stilla vårt inre inför honom. Han som själv är svaret. Han som själv har valt att kliva in i vår verklighet. En lidande verklighet. En ofullkomlig verklighet och kanske många gånger en ganska rörig verklighet. Men han är här och han är tätt intill dig. Var stilla. Närma dig Gud så kommer han att närma sig dig. Låt Gud vara själva fästpunkten, ankaret i livet som håller vår själ fast i ett tryggt grepp. I psalm 131, vers 1-2 så kan vi läsa en fantastisk bild och en bön på vad förtröstan är. Och bönen går så här. Herre, jag är inte stolt och högfärdig. Jag går inte in i stora ting, sådan som jag inte begriper mig på. När jag har lugnat ner mig och är stilla, som ett spädbarn, som ett litet barn i sin mors famn. Som ett litet barn i sin mors famn. Att vara hos Gud är också att vila i hans famn. Likt barnet vilar i sin moders famn. Sarah Young är en författare som har skrivit många andaktsböcker. Och jag vill läsa några rader där hon så konkret skriver ord som är grundade i bibelordet och så får vara Guds röst in i våra liv. Och det är andaktsboken Jesus kallar på dig. För Gud han säger, jag är närmare dig än du tror och fullkomligt närvarande i alla ögonblick. Du är förbunden med mig genom kärleksband som ingenting kan skära av. Men du kan känna dig ensam ibland eftersom din relation med mig är osynlig. Be mig att öppna dina ögon så att du kan finna mig överallt. Ju mer medveten du är om min närvaro, desto tryggare känner du dig. Detta är inte någon verklighetsflykt. Det är att vara medveten om den sanna verkligheten. Jag är mycket mer verklig än du kan ana och förstå. Än den värld som du kan se, höra och röra vid. Gud är närvarande i varje stund. Kliv in i Guds närvaro. Ta tag i den hand som räcks ut till dig. Den hand som räcks ut till dig och som stavas Jesus Kristus. Jesus är den hand som Gud räcker ut till våran värld. Guds egen son som är svaret på alla våra frågor. Även om de inte uppenbaras för oss så är han själva svaret för en lidande värld. Och på din och min verklighet. Han har klivit in i vår verklighet precis som den ser ut. När du och jag får närma oss Gud får vi kliva in i Guds närvaro.
Kliva in i Guds frid som får omsluta oss. Och hans nåd får stå över hela våra liv. Vad vi än har gjort, vad vi än gör, så är Guds nåd över allt förnuft. Den räcker och blir över. Gud vill fylla oss med en djup tacksamhet över det liv som han ger varje ny dag. Han vill fylla oss med glädje över det liv han ger oss. Och vi får lära känna en Gud som är varsam om våra liv. Han vill inte få in oss i någon särskild ram eller folla. När han som har skapat oss vill att vi ska blomma ut till dem han har tänkt att vi ska vara. I hans närvaro blir vi ännu mer fullt ut de han har skapat oss till. Att kliva in i Guds närvaro är att varje ny dag lägga våra liv i Guds händer. Leva ett liv i bön genom vad som än händer. I Gamla testamentet så kan vi läsa om Daniel. Och vi kan läsa om hur han böjde knä inför Gud 3 gånger om dagen. Morgon, middag, kväll. Och på något sätt så gjorde det att Gud fick genomsyra hela hans liv, hans hjärta och hans tanke. Lev ett liv i Guds närvaro och Gud kommer också förvandla dig inifrån och ut. Gud som möter oss personligt utifrån vilka vi är och vad vi har med oss. I första kungaboken kan vi läsa om profeten Elia. I kapitel 18 och 19 bland annat så kan vi läsa om hur Gud visar sin närvaro på ett mäktigt sätt genom och för profeten Elia. Först får vi läsa om hur Gud som genom ett under sätter eld på Elias offeraltare som på Guds uppmaning var helt genomdränkt av vatten. Men genom ett under så visar Gud sin närvaro och tänder eld och gör det omöjliga möjligt. Gud har all makt. Han kan visa sig på mäktiga sätt. I kapitlet efter kan vi läsa om när Elia får möta Gud personligen. Gud sänder en storm, men han visar sig inte i stormen. Gud sänder en jordbävning, men han visar sig inte i jordbävningen. Gud sänder eld, men det är först i den stilla susningen som Elia får möta Gud. Gud kan visa sin närvaro på många olika sätt när vi får möta honom. Han talar personligen till oss. I varje stund så vill han visa sig för oss. Har inga förutfattade meningar om hur Gud vill visa sig för dig. Utan öppna ditt hjärta och ditt sinne för att han är närvarande där du lever, rör dig och finns till. Räkna med Guds närvaro där du går fram. Du är inte ensam. Vi ber. Tack Jesus att du har kommit till den här jorden för att visa oss hur mycket du älskar. Tack att du har skapat oss var och en unikt, personligt. Tack att du har varit med oss från första stund i livet innan vi var så medvetna överhuvudtaget om den här världen. Så var vi kända av dig. Herre, uppfyll oss med den sanningen. Kom och överbevisa oss om din kärlek. Herre, vi vill öppna våra liv och våra hjärtan för din verklighet. Kom och möt oss var och en. Vi lägger våra liv i dina händer. I Jesu namn. Amen. Om en liten stund så ska vi också fira nattvard tillsammans. Vi kommer be Guds välsignelse över de nattvardsgåvor som du och jag har satt fram. Och nattvarden är ett fantastiskt tillfälle där vi får bekänna vår tro på Jesus. För det är där som livet tillsammans med Gud börjar. Genom Jesus Kristus som har visat
Guds kärlek för oss. Nattvardsbordet är dukat och det är Jesus själv som bjuder oss till gemenskap med honom. Alla är välkomna som vill ta emot Jesus Kristus och bekänna sig till hans död och uppståndelse. Och vi samlar oss den här stunden i bön tillsammans, där vi får lämna allt det som är brutet eller trasigt. Det som är synd i våra liv. Vi får lämna vår ofullkomlighet, våra brister, våra felsteg inför honom i visshet om att inget är för litet eller för stort för hans förlåtelse. Och om det är första gången du firar nattvard så vill jag säga att det här är ett fantastiskt första steg till att ta emot Jesus i sitt liv. För här får vi överlämna hela våra liv i Guds händer och förtrösta på Jesus själv som har kommit till oss. Var med nu i den här bönen som jag kommer att leda i som en överlåtelse till Gud. Vi ber. Herre, vi kommer in för dig. Tack att du tar emot oss som dina barn. Tack att vi får komma i vår egen brustenhet, i vår egen otillräcklighet. Tack att du som ser allt också är den som förlåter alla våra synder. Tack Jesus att du har dött och uppstått för våra synders skull. Förlåt oss all vår skuld och rena oss från vår synd. Du vet vad som finns i mörkret, men hos dig bor ljuset. Rena mig så blir jag ren, hela mig så blir jag hel. Dra mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen.
Du som ber om förlåtelse och befrielse, ta emot Bibelns löfte. Om vi bekänner våra synder är Gud trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss synderna och renar oss från all orättfärdighet. På Jesu uppdrag säger jag, du är älskad, du är befriad, du är förlåten. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Den natten då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa, detta är min kropp som offras för er. Gör detta till minne om mig. Likaså tog han bägaren efter måltiden och sa, denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Var gång ni dricker av den, gör det till minne om mig. Var gång ni äter det brödet och dricker den bägaren, förkunnar ni alltså Herrens död till dess han kommer. Vi ber för gåvorna. Tack Herre för att du är här och att vi får lämna våra liv i dina händer. Tack att du välsignar de gåvor vi nu har satt fram och att du vill välsigna den här stunden och gå oss till mötes. I Jesu namn. Amen. Bägaren som vi välsignar ger oss gemenskap med Jesu Kristi blod. Och brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Jesu kropp. Eftersom brödet är ett enda är vi fast många en enda kropp. Alla får vi del av ett och samma bröd. Jesus offrade sig för dig och Jesu blod renar från all synd. Ta emot gåvorna där du befinner dig och gör det utifrån sanningen att Jesus är den som befriar. Han vill ge dig hopp och han vill möta dig idag. Han är den som vill omfamna dig till ande, kropp och själ. Vi kommer nu under vår nattvardsstund att lyssna till lite musik och under tiden får du och jag fira den här stunden tillsammans med Jesus. Thank you.
Tack så mycket för att du har lyssnat. Om du har några frågor eller om du vill samtala med någon så har du våra kontaktuppgifter på vår hemsida jopingst.se. Hör gärna av dig om du vill prata eller har olika funderingar kring tron på något sätt. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och är dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.